Velkommen til Minecraft Today. He's everyday bro. He's everyday bro. Og okay, jeg skal spille litt her. Vi hugger litt. Oh my god, skeletons. Skjøt etter meg! Oh my god, jeg måtte runne. Oh my god, her er lava, her er lava. Der er det farligt. Klar. Nei! Hvorfor dog jeg? Ok, da respawn. Jeg måtte dit igjen. Jeg springer dit der jeg var nyss. Ok. Hallo! Hallo, du får ikke være her. Goodbye. I am the man that is a man, a man, a papa, a man. Kolla vad jag har byggt här. En grotta. Vi går in. Wow! Oh my god. Herregud. Eller vänta, jag ska ut och sen... Hakka trä. I am the one that is a mala mala. Ska jag hjälpa dig? Hjälpa dig? Och det är natt snart. Vänta. Då. I am the one that is a mala mala. Mascara. Jag ska bygga lite. Och titta på de där topplarna. I am the one that is a mala mala. Så jag ska upp i berget, kanske. Jag ska hacka lite mer träd. Okej. I am the one that is a mala mala. Ja, det är ju kallt. Tja, här kommer ju. Så, Det blir väl mycket. Då är limpa. Jag behöver limpa. Hackar jättemycket. Visst är det tråkigt att se på det här. Jag lovar att jag kommer visa er. Okej, sista. Oh my god, det blir natt. Men jag har ingen säng. Vad tråkigt. Vänta. Oh, bäst alltså. Det här är bäst. Sönder för att behöva saker. Finns det pinna? Okej. Okay. Thank you.
Jag kan ingenting om Minecraft. Det är första gången jag gör det. Eller det är inte första gången. Men... Dåliga. Dåliga. Alltså, hur gör man en säng? Herregud. Jag vill se att de visar hur man gör en säng. Inte. Okej. Vi går ut. Nej. Så jag behöver vapen. Kan jag inte göra någon vapen? Jag tittar på Amma. Amma lilla på. Amma lilla på. Christmas, I wish Christmas happy. I wish to Merry Christmas. I wish to Merry Christmas. Ska du med spela Pokémon? Ja. Har du laddat telefonen?